Wikheim som gör sig redo för att dra igång för hemmalaget, och där är vi igång. Lindell når inte den, landar hos Rosengren. Adam Ståhl fångar upp, fint spelat av Mjällby. Kommer det en ny attack här, gästerna. Adam Ståhl igen, tar sig förbi Lövgren, och här Adam Ståhl petar mot Rosengren. Men bra räddning av Vajo. Ja, alltså jättefint kombinerat av Rosengren och Adam Ståhl, använder både finessteknik och speed. Ut mot Radetinac, Djurgårdarna fyller på in i straffområdet. Här kommer Haris Radetinac och skjuter. Törnqvist klarar. Wikheim vänder runt, Magnus Eriksson görs ner. Ingen åtgärd för Djurgårdskaptenen, istället omställningsläge för Mjällby. Och här är det Adam Ståhl som sätter fart. Ensam kommer han in i Djurgårdens straffområde nu. Adam Ståhl avslutar, men det är en bra fotparad från Tommy Vajo. Ja, det är det verkligen. Det ska mycket till om det blir mål från den vinkeln. Djurgård spelar in i straffområdet. Haris Radetinac väljer Magnus Eriksson. Alexander Johansson läser den passningen. Djurgården vinner tillbaka. Eriksson går på avslut i mål! Vi ser här Mjällby slarvar när de vunnit bollen. Återröring direkt på Djurgården. Och där visar han ju klassen, tycker jag, Mange Eriksson. Här vändningen först. Perfekt touch för att dra till på andra tillslaget. Tyckte mig se en liten pin på vänsterkanten. Här kommer Viktor Edvardsen. Han har Falenius med sig in i mitten. Edvardsen! Men Noel Törnqvist kommer ut och gör sig stånd. Här kommer Piotr Johansson som avlossar skottet utanför. Brorsson fastnar på Oliver Berg. Här kan det bli kontringsläge för Djurgården. Ner 3-mot-2-lägen när Haris Radetinac sätter fart. Han har Edvardsen och Falenius med sig. Här borta är Oskar Falenius som kan ta emot. Han har Jesper Gustafsson emot sig. Falenius kan avsluta. Oskar Falenius! Men det är en jätteräddning från Noel Törnqvist. Ja, Noel Törnqvist. Här är Edvardsen. Viktor Edvardsen! Skylten där. Vad var det? September senast, tror jag. Hattrick mot IFK Göteborg. Utan tvekan, det här är en självförtroende vinst för Djurgården, för Mange Eriksson och för Viktor Edvardsen att göra mål. Oj, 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 vad de behövde det här. 2-0 för Djurgården som tar sin fjärde seger på hemmaplan den här säsongen, och Viktor Edvardsen fick äntligen måljubla igen. Ja, Mange, hur lyder din analys nu efter segern mot Mjällby? Kanske en liten trevande första halvlek. Kanske en trevande andra halvlek också. Svårt sådär direkt efter. Men vi gör 2 mål. Vi vinner matchen. Tycker inte att de har några riktiga farligheter så, utan det är mest vi som står för. Så att, summa summarum, en bra Djurgårdsinsats och 3 poäng in på kontot. Det var det vi ville ha idag. Ja, du glömde kanske att du blev målskytt också. Ja, jag vet inte. Det är... Skitsamma ska jag väl inte säga att det är, men så länge vi tar 3 poäng och vinner så är jag nöjd. Så att, och det är klart att det är kul att få vara med och bidra till det. Så att, men en bra genomförd match, sen finns det delar som kan bli bättre. Men i stora hela så var det de 3 poängen och att vi skulle ut och göra det tillsammans och med publiken i ryggen. Så att, och det tycker jag vi någonstans inställningsmässigt, fightingmässigt tycker jag är 10 av 10, framförallt första, och sen så gör vi 2 mål i andra, så att det är i stora hela en godkänd Djurgårdsinsats. Målet förändrade matchbilden? Ja, det är klart, det kommer ganska tidigt i andra, och det är klart att vi kan slappna av lite mer, så att jag tycker att vi har hyfsad kontroll på det, men de är ganska farliga omställningarna, men i stora hela känns det ganska lugnt resan igenom. Tajt spelschema du väntar nu? Ja, kul. Det var ju det vi liksom levde på förra året, och det var fantastiskt. Att, nu har vi fått tillbaka några gubbar också, och Razzy är tillbaka, och det känns bra. Nu är det bara att gå ut och köra. Ja, Viktor, hur skönt var det att göra mål? Väldigt skönt. Tror både jag och andra har väntat på det länge, och det var länge sedan nu, så att, fantastiskt skönt. Ja, berätta om målet då. Ja, det är Elias som tar fram den, spelar till Oskar som hittar in till mig. Det är en bra yta och kan vända upp och hitta bort det. Så att det är ett fint mål. Hann du tänka någonting när du lade in den? Nej, jag är ganska trygg i de lägena. Ja, dels i och utanför. Sen så, nu var det länge sedan jag fick göra ett sånt där mål. Som jag
har sagt innan, det är ett lite gammalt degelmål som egentligen får göra här och som jag kom hit för att göra, så att jävligt skönt. Ja, du visade upp mycket känslor efter målet. Ja, det är klart det har varit tuffa veckor också, inte bara med hård träning och sen så mycket jag har satt sig mentalt och mycket tankar och sådär. Men jag har väntat till något positivt och bara jobbat vidare och nött hur irriterad eller nere man har varit. Så fortsätter man jobba så förhoppningsvis får man betalt. Och det fick jag idag, så det är en väldigt stor lättnad och en början på något nytt hoppas jag nu. Och vad tycker du om matchen i stort då? Men ganska svårspelad match kan jag tycka ändå. Vi visste på förhand att de ville ligga lågt och gå på fasta situationer. Det är jävligt svårt att skapa mycket målchanser på ett lågt stående försvar. Men jag tycker stundtals så gör vi det bra. Och det är viktigt att i början på andra halvlek att man gör det målet. Och vi sen kan kontrollera matchen. Sen så är det skönt att man får komma in och få avgöra det. Ja, Oskar, vad ska vi säga om ditt inhopp idag? Bra tycker jag. Energifullt i alla fall. Kändes bra och extremt skönt att ha publiken med sig. Blir lättare då. Och du spelade fram Viktor till 2-0-målet. Berätta. Nej, jag tänker inte så mycket på assisten i sig. Det känns som en ganska självklar passning in i mitten. Och sen tycker jag Viktor gör resten av jobbet. Det är en fin vändning och ett fantastiskt avslut. Du var nära att bli målskytt idag också. Ja, precis. Det var, kom inte ihåg situationen allt för väl, men det slutade väl upp med att han räddade den och det hade varit så sjukt skönt att få sätta dit den. Men nu är det första poänget och förhoppningsvis så kommer det bara massa mer. Vad säger du om matchen i stort då? Bra ändå. Alltså det är några perioder då vi kanske faller ur lite momentum och så vidare, men i det stora hela så tycker jag att vi har kontroll på dem. Vi vet att de är vassa på fasta situationer och det känns som att de vill ha en fast situation och nästan varenda chans de får. Så jag tycker att vi gör det väldigt bra, vi är disciplinerade defensivt och tycker vi sköter det väldigt bra. Och sen så offensivt så tycker jag att vi bryter ner dem och det tycker jag matchbilden visar. Hur kul ska det bli med Häcken nu på onsdag? Eller redan på onsdag? Nej, men kul såklart. Jag tycker det är väldigt roligt med sånt här tajt spelschema. Mycket matcher och det är bara kul att spela. Återigen väldigt kul att få spela här igen på Tele2. Så att den här vinsten tror jag kommer ta en boost i självförtroende för oss. Så att det gäller bara att göra oss redo för Häcken och försöka komma ut med så bra attityd som möjligt. Ja, Kim, vad ska vi säga nu efter 2-0 hemma mot Mjällby? Nej, vi går för själva chansen att vinna då. Vi jobbar hårt, vi är inne i mycket dueller och vi är inne i press väldigt, väldigt mycket. Sen är inte allting perfekt, men idag räckte det att vara på plats för varann och jobba hårt. Och det var väl det ni pratade om också inför matchen? Ja, bland annat. Man pratar om mycket saker, men har man inte det på plats så spelar de andra sakerna inte så stor roll. Så att, vi kryssade i där och sen så lyckas vi göra 2 mål och hålla nollan, så det är väldigt positivt. Ja, bra fart. Vi fick hjälp av läktaren som vanligt när vi är hemma och det var väldigt viktigt. Var det någon större skillnad tycker du på första och andra halvlek? Ja, men vi får ju ledningen tidigt så då blir det alltid skillnad. Då måste ju de öppna upp lite och sådär. Sen tycker jag att vi kanske ska kunna spela av matchen lite lugnare än vad vi gör. Men vi har inte vunnit på ett tag och det finns en viss stress över det. Och då får man respektera spelarna att de tar lite lätta lösningar. Tycker du att det var några som stack ut idag? Nej, det är det säkert, men jag tycker det var inte det som var viktigt, utan det är lagets insats som är viktigt. Vi är där för varann och vi har bra kroppsspråk och man hör att spelarna berömmer varann och hjälper varann hela tiden. Tätt mellan matcherna nu, precis som i höstas, hur beter ni er för att ladda om på bästa möjliga sätt? Det är gamla vanliga, äta, sova som är det viktiga och sen så träna med de som ska träna och vila de som behöver vila och allt det där, men det, där har vi bra. Ja, då hälsar vi varmt välkomna till en presskonferens efter Djurgården-Mjällby, en match som slutar 2-0 till Djurgården och vi inleder med att ge ordet till Mjällbys tränare Anders Torstensson. Varsågod. Tack. Tycker vi har en bra första halvlek, lite sämre andra. Djurgården får hål på oss och vinner rättvist. Tack för det, Thomas.
håller med. Tycker Mjällby är en bra första halvlek. Vi försöker spela med intensitet och vi springer och pressar och gör väldigt mycket, mycket bra där ute i den delen av spelet. Men det saknas lite självförtroende, ingen hemlighet att vi har haft lite tunga resultat på slutet, så det går lite för sakta och lite för dålig kvalitet i de avgörande momenten. Men ändå en klart godkänd insats mot ett Mjällby som varierar med att försvara sig bra och kontra skickligt när de får chansen och även liksom prioritera lite bollinnehav emellanåt. Så, en ordentlig uppsnäppning efter paus. Då vi spelar ner Mjällby djupare och får liksom tillbaka bollen i bättre lägen. Och känslan är att målet kommer ganska logiskt ändå till slut. Sen lite för svängig sista halvtimme kanske för att man ska vara helt nöjd när man leder. Man vill inte bjuda Mjällby på kontringar i det läget, men ändå klarar vi viktiga målchanser för våran del. Så att tvåan kommer ju ganska behagligt på slutet. Vill även lyfta publiken som gör det helt fantastiskt. Trots att spelet inte riktigt stämmer så är det sjungs och stöttas från minut ett från i stort sett hela arenan. Det behövdes idag och hjälpte verkligen till att bärga poängen. Tack. Tack för det. Då är stunden kommen för frågor. Upp med en hand gärna så tar vi dem i tur och ordning. Ja, Tollebar. Sätt ord lite på vikten av de här tre poängen då i det här läget då, med den veckan som väntar framöver. Ja, men det är som vi har pratat om tidigare. Vi har gjort en del, eller ganska många, hyfsade prestationer utan att liksom nå upp till några toppar och verkligen inte fått med oss poäng när vi har gjort ganska bra prestationer. Så det sätter sig. Det är, man får självförtroende av segrar och av att träna bra och göra bra saker i vardagen. Och den här senaste veckan så har det verkligen varit en uppsnäppning ute på Kaknäs i engagemang och att försöka göra skillnad i alla moment i träning. Och det syntes idag från start att vi försökte göra det, men som jag var inne på så var det ändå lite krampartat innan vi till slut spräckte nollan. Hur känner du för att Viktor får hoppa in och göra det där målet? Man såg ju att han blev rätt glad när det kom. Ja. Spelare brukar ju inte bli så nöjda när man placerar dem på bänken, men ibland så kan det vara lättare att komma in från bänken och göra avtryck. Så att, det var välbehövligt för honom tror jag, och framförallt för oss i matchen att få liksom, lite lugn på slutet, att vi till slut fick dit tvåan. Anders, hur uppfattar du Herman och Vajo och situationen där i straffområdet? Ja, det är ju intressant för att domarna vill inte motivera någonting hur de kan undvika att blåsa straff ute på planen, utan det tar de efteråt. Jag har varit inne efteråt, de säger fortfarande ingenting för de har inte hunnit titta på det. Jag erbjuder att spela upp det så vi kan få en bild innan presskonferensen. De vägrar göra det när jag är där. Jag har tittat på bilderna. Är en helt horribel skallningsrörelse med en träff. Inte allvarlig. Jag kan inte förstå hur de kan undvika och döma för det. Tommy Vajo säger själv, fan vad rädd jag var. Jag tappade det helt där. Alla ser det. Vi gick upp i en cupfinal mot Häcken. Det som hände i första halvlek är att Abrahamsson går ut och boxar Tom Pettersson i huvudet klockrent. Alla ser det. Vi har inte råd att ha de marginalerna mot oss. Och det säger jag inte för att liksom vara bitter mot Djurgården. Liksom, de vann säkert all statistik i andra halvlek, fick tryck på oss, utan det här duger inte på domarkåren. Liksom. Det håller inte, och vi tillhör väl de lagen som drabbas oftast kanske. Hoppas jag inte får böter på det. Döms det frispark till er? Alltså är det att Hermans fasthållning är en frispark innan? Eller nej. Det är ingen som blåser innan, utan i någon form av efterhandskonstruktion så får ju Djurgårdens målvakt starta spelet när tumultet har lagt sig. Ja. På vad då?
Men på Anders, liksom, hans perspektiv på sitsen. Har du, alltså, delar du samma straff bild? Kan det aldrig vara. Det är ju såklart frispark eftersom de håller i Tommy Vaje på varje fast situation. För att, det är ju systematiskt för att undvika och råka ut för kontningar. De flyttar ju upp alla spelare, så det var ju systematiskt hela matchen. Däremot så tror jag att Tommy gör någonting som inte är okej. Men det är ju gjort efter att det är frispark. Så då det är inte blåst, ursäkta, det är inte blåst för frispark. Nej, han så väntar ju på att se ifall han ska släppa honom. Ja, ja. Det var i alla fall min åsikt att domaren missar väldigt mycket saker i den här matchen. Och det var här missade han också. Men jag tror inte att det kan vara straff. Ja, ska du ha någon dialog? Eller nej, försöka nej, ha någon dialog nej, med domaren? Nej, fan. Alltså, vi är ju överens om att domaren inte gjorde en bra match. Så att, vi kan veva den här. Liksom, ja. Det är självklart, det är självklart att vi ser det liksom olika, det är bara till att acceptera. Jag menar just att du inte fick något svar från domaren, alltså förväntar du ändå att du... Nej, men jag fattar inte hur vi ska bete oss, för att liksom kräker vi ur här och känner det man verkligen känner, då blir vi ju liksom, då får vi en örfil med böter. Så det är bara frustration. Har vi fler frågor? Ja, Thomas, Lukas Bergvall kommer in och får kanske lite fler minuter än vanligtvis. Hur ser du på hans inhopp? Vi tappar lite, som jag var inne på, att vi tycker vi tappar bollen lite dumt efter vi har tagit ledningen där. Så han kommer in en liten rörig period av matchen då vi liksom utsätter oss själva för lite omställningar. Så det tar väl ett tag innan han liksom får göra avtryck. Men han har varit fantastisk i träning senaste tiden, och det är liksom verkligen hans tid att få börja visa upp sig. Sen måste man kanske välja stunderna och när, men han är verkligen där och bidrar. Det är ju två återför matchen nu framöver. Tror du att han kan komma in och bidra mer under matcherna som kommer? Ja, det tar vi för givet. Många spelare i truppen vill vara med och bidra, så att det är upp till spelarna och visa framfötterna i träning och när de får chansen här på allsvenska matcherna. Så att, det hoppas jag verkligen. Då säger vi tack för idag.